Hej och välkomna tillbaka till dagens andra konsert inom Polstjärnepriset. Jag heter Per Graneld och är enhetschef på Musik- och kulturskolan här i Vänersborg. Det är en väldigt stor glädje för mig att få presentera kvällens presentatör som är Henrik von Sydow. Henrik, han har jobbat i 35 år på Sveriges Television och är nu inköpare av musik. Det låter ju väldigt spännande detta. Och han får köpa in alla sorters musik nästan som finns. Kanske med visst fokus på den klassiska musiken. Det visar ju på att han har en oerhörd kunskap och kompetens på det här området. Därför är det roligt att ha honom här. Han har varit med flera gånger inom Polarpriset, Polarstjärnepriset. Och både som jurymedlem och som presentatör. Och i år är han faktiskt både och det är särskilt roligt. Därför hälsar jag dig välkommen och lämnar över ord och ton, i alla fall ord, till dig, Henrik. Varsågod. Tack, Per. Ja, hej. För andra gången idag så hälsar då, som Per sa, musikstaden Vänersborg välkommen. Och vi slår upp det här jättelika musikparaplyet som är Polstjärnepriset. Och det här är samtidigt då den sista konserten före den stora finalen i Göteborgs konserthus imorgon. Här i Vänersborg, det har vi sagt förut, det tål att upprepas, finns det något som heter Nationellt centrum för musiktalanger. Och det är den organisationen som står bakom Polstjärnepriset. En ideell förening som bygger på medlemmarnas insatser. Och jättefina orkestrar är med och hjälper till. Göteborgssymfonikerna, de Kungliga Filharmonikerna, Sveriges Radiosymfoniorkester och massa andra intressenter som ni ser bakom mig här på de här svarta annonspelarna, kan man säga. Det är också så att organisationen vill tacka sina partner, Beijerstiftelsen, Stiftelsen Signatur och även Vänerparken. Ja, till skillnad från eftermiddag så står ensemblespelet i fokus ikväll. Retorisk fråga. Finns det något härligare än att spela kammarmusik ihop? Ärligt svar, nej, det finns det faktiskt inte. Det ska bli mycket stråk ikväll både från
17, 18 och 1900-talet. Men som man brukar säga, först över till någonting helt annat. En madrigal, en femstämmig sådan av engelsmannen Thomas Weeks. Det är alltså renässansmusik. Före Bach, men precis som Bach var Thomas Weeks kyrkomusiker. Fantastiskt produktiv, precis som Bach. Och då förstår ni att de som nu står utanför bild här och väntar, de ska inte sjunga för oss, de ska spela för oss. Och då ska jag först berätta vilka de är. Det är trumpetarna Jonathan Jennesjö och Axel Petrén. Trombonisterna Lukas Flink, Märta Kemmeling och Emma-Lisa Björeman. Och titeln på den här madrigalen vi ska öppna med, den kunde inte vara lämpligare, den kunde inte vara mera hoppfull. Cold winter's ice is fled. Varsågoda. Och nu då när vi har drivit vintern på flykten förhoppningsvis, Cold Winter's Ice is Fled, så ska det bli musik av Dmitri Shostakovich. Vi ska höra hans åttonde stråkkvartett, en kvartett som skrevs i DDR 1960. Och det var samma år som Shostakovich till sist gick med i kommunistpartiet, till mångas överraskning, särskilt här i väst. Men Shostakovich vacklade ju ständigt med detta problem under vilken regim han skulle verka. Den här kvartetten handlar om andra saker. Han har sagt så här att när jag dör så kommer ingen att skriva en kvartett till mitt minne. Så jag fick skriva en själv. Stråkkvartetten ikväll består av violinisterna Axel Borgqvist och Stefan Borchardt. Violasten Liam Redmond och cellisten Filip Engström i Shostakovichs åttonde stråkkvartett. Varsågoda.
Axel Borgqvist, Stefan Borchardt, Liam Redmond, Philip Engström. Shostakovich, åttonde stråkkvartett. Var det värt att åka 50 mil bara för att höra se det här? Ja, det tycker jag faktiskt. Stråkkvartett, det är ju också i hög grad koreografi, eller hur? Nästa musiker har förmodligen åkt längre än så. Nu ska vi fortsätta att skapa det här rummet, det musikaliska rummet av luft, lugn och stillhet. När Sara spelar Bach.
Det var alltså Sara Belic som spelade adagiosatsen ur Bachs första violinsonat. Sara har rest långt. Hon kommer till Vänersborg ungefär en gång i månaden från en ö utanför Bergen i Norge för att fylla på sitt musikaliska förråd. Då ska vi driva upp tempot lite med två damer som vi har sett många gånger förut här under veckan och även i våra online-sändningar. Vi ska höra en av satserna ur Sergej Prokofjevs duo för violin. Och det är Noemi Gilbert och Maja Broman Crawford Phillips som spelar. Två unga violinister som redan har varit ute och rört på sig i världen. Noemi har varit i New York i 8 år och studerat. Maja, ska inte vara sämre, hon har varit i London i 4 år och tagit kurser. Och nu ska vi höra Prokofjev. Thank you.
alltså Noemi Gilbert och Maja Broman Crawford Phillips som spelade Prokofjev för oss. Känner ni till Franz Lachner? Det gjorde inte jag, så jag var tvungen att ta reda på nu att han var en av Schuberts vänner, men en vän som skulle överleva Franz Schubert i mer än 60 år. Och det är inte omöjligt att tänka sig att det vi ska höra nu är inspirerat av Schuberts stora stråkkvintett. Schubert skrev i C-dur, Lachner skrev sin i C-moll. Så småningom blev Franz Lachner musikchef i München och efterträddes, eller ska man säga slogs ur brädet, så småningom av den icke helt obekante Richard Wagner. Vi ska höra Lachners stråkkvintett i C-moll alltså, och det är scherzosatsen. Vilka spelar, undrar vi? Jo, det är Sara Bellich och Maja Broman Crawford Phillips igen. Och så har vi Liam Redmond på viola, Titus Paulsons Johanssons på cello och Ariadna Koslovski på kontrabas. Och det är alltid lite extra maffigt med kontrabas i botten på en stråkkvintett. Döm själva. Thank you.
Musik med klart vinska förtecken, åtminstone delvis i Lachners stråkkvintett och scherzosatsen. Ja, allt roligt har ju ett slut, så måste det vara. Vi har kommit fram till slutet av den här konserten. Vi ska sluta med musik av Mendelssohn, Felix Mendelssohn, stråkkvartetten i den sjätte stråkkvartetten i F-moll. Och det här är ett sorgestycke kan man säga. Felix älskade syster Fanny hade just dött i en stroke. Felix hade flytt till Schweiz och försökte trösta sig med teckning och med målning. Och så skrev han till sist klart en del verk som han hade på gång, bland annat då den här kvartetten. Som blev ett av hans sista verk, för de dog ju alldeles för unga, bägge syskonen. Men musiken lever förstås, och ikväll lever musiken i händerna på violinisterna Christian och Daniel Jurczyk. Liam Redmond är tillbaka med sin viola och Filip Engström är tillbaka med sin cello. Varsågoda.
Mendelssohns stråkvartett i F-moll, och att det var bara första satsen, det förstod ni säkert utan att jag berättade om just det. Då har vi kommit till slutet av den här direktsändningen från Vänersborg. Nu fäller vi ihop vårt jättelika polstjärneprisparaply och drar iväg söderut till Göteborgs konserthus där tävlingsdelen, den spännande, äntligen ska avgöras imorgon eftermiddag mellan då fyra mycket välförtjänta kandidater. Fyra olika instrument ska det bli, och det blir publik, 500 stycken. Så det ser vi fram emot. Vi packar resväskorna. Vi ska säga tack till alla er fina musiker, alla er fina lärare. Och ett särskilt tack till tävlingsledningen och Ulrich Katz förstås. Tack också ni som har tittat. Nu är det dags att säga hej då, så nu säger vi det. Hej då!